Är man intresserad av svensk måleri så är ju Helmer Osslund en väldigt viktig förgrundsfigur för det svenska landskap- och naturmåleriet. Alltså, motivet är ju kanske en drömbild av ett idealt landskap under våren. Det här är ju ett panoramafönster ut mot våren. Vår mest älskade årstid, där det är saker som händer, det är rörelse. Och det är det som Helmer Osslund vill visa oss. Systermålningen, hösten, finns på Nationalmuseum. Och är ett av deras mest älskade verk som de har där. När Helmer Osslund var i Paris så tog han konstlektioner som alla andra svenska konstnärer på plats. Och han fann en lärare som inte så många andra gick hos. Och han hette Paul Gauguin. Fransk konstlärares vision om måleri och den svenska naturen. Det här skapade han sin egen osslundska syntes av. Som betraktare så bjuds du väldigt lätt och tydligt in av Osslund genom att placera martallarna i förgrunden. Då har du en närhet till dem och sen så har du utsikten där bakom. Lite att betrakta naturens teater och då våren speciellt som verkligen bjuder upp till dans i naturen och du har mycket att titta på hela tiden.